Sicket ljud. Ja, det var till. Nummer 41 först. Oj, oj, oj. De knuffas. Följt av nummer... Vad var det, 58 va? Det går bra för Saabarna. Och Nissan ligger 3 med 39. Saaben. Volkswagen är sist. Saaben. Oj, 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 Nissan tar sig förbi. Nissan är bra. Ja. Nissan hade ett jävligt. Nissan är bra, vet du. Vi hörde hur det lät, eller? Irriterad bollgeting. Ja, men Nissan har gjort Nissan kör för att komma först, ser det ut som. Säger du det? Detta måste vi göra. Det skulle varit en Skyline istället. Det går inte att köra folkrace. Nej, men den skulle ha ägt. Kolla, kolla. Oj, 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 oj. Nej. Oj, herregud. Jag sa ju det. Här kommer Saabarna. Volkswagen. Snacka om att de kör bra där längst fram. Men det var långt. Kolla. Kolla Nissan, vet du. Han är aggressiv. Han kör bra. Ja, det är bra bil. Fast han kommer inte vinna. Oh, nej, de har låtit på sig det. Såg du den omkörningen? Han liksom hoppade förbi lite diskret på insidan. Nu körde du förbi.